10-åriga Carolina Andersson är spänd inför tävlingarna, men samtidigt trygg. Hon vet att hon är en av Sveriges bästa diskodansare. Alltså jag tävlar, eller jag tränar ju väldigt mycket. Mina föräldrar är jätteengagerade, det är jag också. Min syster dansar mycket, så jag tränar ju mycket och då tror jag det blir bra resultat. Hur mycket då? Hur mycket träning? Jag tränar ungefär 5-6 gånger i veckan. Finns det några tuffa, riktigt tuffa konkurrenter nu idag? Ja, det är en tjej som heter Emma Berg. Hon och jag slåss om första platsen jämt. Ja. Och det blir just Emma som får dansa mot Carolina i semifinalen. Men båda två går vidare till final. Vi ville helst inte dansa med varandra. Hon ville inte dansa med mig och jag ville inte dansa med henne. Men det kändes bra. Vi är liksom väldigt bra vänner nu på danstävlingar, så det kändes bra. Carolina ger så mycket i semifinalen att tårna började blöda. Och hon får omplåstning av sjukvårdare på plats. Men du är ju i final i singel, Carolina. Ja, det är jag. Hur känns det inför den då? Alltså, jag är jättetaggad inför det och det känns som att det kommer gå bra. Men då måste hon slå Emma Berg. Det är ju Emma och Carolina som turats om att stå högst upp på prispallen hela året. Så nu gäller det verkligen för Carolina. Och som vanligt kom det att stå mellan Emma och Carolina. Och silvret. Emma Berg från Danmark. Och vinnare Carolina Andersson från KSD. Hur känns det, Carolina? Jättebra. Stort grattis. Tack. Hur nervöst var det? Jättenervöst. Men hur känns det nu då, inombords? Jag är jätteglad och nöjd för det jag har gjort. Sjunde klassen, Simon Hallgren från Västerås.